Hej allihop. Jag heter My och är en tredjedel av vår arrangörsgrupp som nu startar en ny livekampanj, Skymningssagor. Och vad är då det här? Ja, det är en ny fantasy livekampanj där vi vill att alla ska känna sig delaktiga. Vi vill att ni ska vara säkra på att vi kommer fortsätta. Det finns inga domedagsintriger, världen går inte under. Det här är en värld som har funnits i tusentals år och kommer finnas, är tanken. Det utspelar sig i Brigg i Virmården, där en liten by som inte riktigt har funnits riktigt på kartan tidigare. Och nu helt plötsligt börjar folk vandra hit av olika slag. Och så får vi se vart ni tar det hela. Jag kommer finnas tillgänglig här. Det finns lite lappar och så vidare. Och vill ni absolut veta vart jag är så är det enklast att hitta mig via vår Facebookgrupp eller på live-loppisen imorgon.